Okej, nu ska jag alltså köra Vätternrundan 100 km för att påbörja en kort klassiker samtidigt som jag kör en hel klassiker. Ni kan kalla mig gala, men jag är redo. Lite mindre packning den här gången. Lite mindre stress, lite mindre förberedelser, men jag har haft en vilovecka. Så nu är jag taggad på att köra korta runda idag. Och ja, det ska bli skönt. Skönt att träna igen. Den här gången har jag kört en och en halv timme. Det går bra att cykla. Det är väldigt varmt. Jag har cyklat i snart en och en halv timme. Så lite påfyllning. Sen ska jag fortsätta ner mot Kungsbacka. En paus på Särre golfklubb och fått in lite energi, gått på toaletten och nu ska jag snart fortsätta cykla. Det är så mycket härligare idag än det var förra gången. Framme i Kungsbacka och härifrån tog jag ju pendeln förra lördagen, men nu ska jag fortsätta cykla. Jag har cyklat typ 4 mil och ska checka nu. Ta lite längre paus och sen fortsätta. Det går bra idag och det är så njutbart. Så mycket stjärna för ögonen. Nu har jag käkat någon form av lunch och fyller på med energi. Nu sitter jag i Kungsbacka park. Det är skönt att vila också. Men det är väldigt, väldigt, väldigt skönt att cykla och träna igen. Jag har längtat efter det. Så det är gött. Nu har jag kört 45 kilometer och nu så ska jag vända. Jag vänder faktiskt där jag har vid Västsvenska träningsprodukter. Där jag köpte mitt gym med andra ord. Vi får se hur det här går. Jag var alltså nästan framme vid fjärde station, men nu har jag vänt. Och tror jag kommer medvind till Göteborg. Det innebär att när jag kommer till Göteborg, jag tror jag kör samma väg tillbaka nu ändå. Jag har kört 90 och sen så har jag 10 kvar. Och det blir nog den sträckan in i Göteborg till mitt mål. 5 av 10 mil, halvvägs, så gött. Det jag stannat på golfklubben har gått på toaletten och jag har ett litet problem med att mitt batteri på mobilen håller på att dö. Så nu måste jag cykla snabbt hem, eller dit jag ska, så att i alla fall jag får sträckan 100 km. Jag har kört 77 km. Jag har jätteont här och ont på sittbenen. Men det är bara att fortsätta köra. Nu har jag kommit till den vackra delen i alla fall, så det är kul. Där har vi en minut kvar. 10 km kvar. Målet är delpull. Och premiärdopp. Jag har alltså kört 99,5, men jag måste liksom få upp 500 meter till innan jag kommer fram till dit jag ska. Så nu håller jag på att cykla runt i cirklar, men nu är jag snart klar. Och där var jag mål, 100 km, korta Vätternrundan uppklarad. Fy tusan vad bra jag är.